Ah, sie hat einfach eine Triangel. Ich spür noch was. Oh ja, bin ich ein Idiot, das Digga, auch noch Digga, auch noch Teig bei uns bei der Ja, Triangel. Ich hab ihn gerufen, sorry. Ich hab ihn fressen. Ich hab ihn fressen. Ich hab ihn fressen. Det är bara silver och den på 200 spänn. Kolla. Det är Biltema, det var billigt. Men du kunde ha köpt dammsugarpåsar på Biltema istället. Jaha. Du har lagt ner på silvertejp och du kunde ha gjort med dammsugarpåsar. Klockan är nu 10 i 10. Digitaltid. Va? Digitaltid. Måste du ha digitaltid? Klockan är faktiskt 21.55. Vad kan, vet du inte vad klockan är när jag säger 10-10? Han kan ju för fan inte ens vara höger och vänster i. Ah, okej okay då. Men koordinatställning är problem. Så. Vad är detta? Fjärde eller femte laget? Tredje, fjärde. Den är inte så trasig. Nej, nej, nej. Den går lite till. Ja. 10-20 gånger. Du har inte gradat den, Daniel. Jag vet inte fan om jag kan godkänna detta. Det ser lite snett ut, Daniel. Jag kan inte godkänna detta tyvärr. Det har ett hål där. Jag vet inte. Det funkar eller inte? Fan! You are an idiot! Nej, men ska du inte tejpa igenom det? Jag glömde tömma. Du glömde tejpa igen det hålet. Ja, du ska det. Ja. Nu kan du fortsätta.